Sådär, vilket tal ger kvoten 5 och resten 2 när det divideras med 3? Och då tänker jag så här: att jag tar det här talet jag dividerar med 3 och så multiplicerar jag det med kvoten som är 5. Och så sen, rest 2 betyder att jag får 2 över när jag gör det här. Och 3 gånger 5 är 15 plus 2, det är 17. Så talet som jag har då, det är 17. Dividerar jag det med 3 så får jag kvoten 5 och resten 2.